God morgon från Paretodesken måndagen den 21 mars. Wall Street stängde på plus i fredags för fjärde dagen i rad. Och för veckan summerade S&P förhandlingen uppgång på plus 6,2% och Nasdaq 8,2%. Marknaden fortsätter att hålla koll på utvecklingen av Ukraina-kriget och också Feds kommunikation. Good morning, Chris. The market continues to focus on the Fed and Ukraine crisis. What do you think about this week? Yeah, morning, Matilda. Yeah, so much to go concentrate on and think about. And of course, very strong markets last week. Big bounces in many equity markets around the globe that is making investors wonder whether the pullback is over that we've had in the first 3 months of this year, or whether that was simply a mild relief rally. And it'll be interesting to watch it play out. It's critical. And I think a big part of that is probably the meeting we have over the course of this week with EU leaders meeting and discussing whether or not what next steps they should take in terms of sanctions for Russia, whether or not they should sanction more of the energy prices and the energy flows. To date, we've had the gas continuing to flow as normal from Russia to Europe. Of course, Europe needs it, but the pressure is building for the European Union to increase their sanctions and move in more into that energy space. So I think that's really critical. The oil price is up overnight. Asia's a little bit softer overnight as well, as people wonder about that. The bombing of Mariupol is pretty vicious, and the surrender's not happening. So that's adding to that sense of Europeans needing to do more. So, you know, it's going to be a very interesting week. The Fed, as you mentioned, kicked off last week, put in their first rate hike. So there'll be lots to focus on in terms of more Fed chat. We've got Jerome Powell speaking this week. We've got Lagarde speaking this week. So lots for investors to focus on and think about. And that bounce, I think that's the key. Do we see sustained buying continuing from there? Or is it the case that that was one of those relief rallies that we've seen over the course of the last few months? Thank you, Chris. Och här på Pareto har vi pratat Storytel som i förra veckan annonserade ett kostnadsbesparingsprogram. Stefan? Yes, det kom ju ut i eten kan man säga att de skulle ta ner personalstyrkan med plus 100 anställda, fulltidsanställda som ska bort helt enkelt. Och de hade haft ett internt möte om det och det läckte ut i media och så var vd ute och kommenterade det här ryktet då. Och konfirmerade att det är ett stort besparingsprogram som är på väg. Vi tolkar det som att närmare 20%, det är upp mot 140 fulltidsanställda, skulle kunna beröras av det. Mm. Och har justerat våra prognoser för att reflektera det här, eftersom personalkostnader är ju en stor post i Storytels resultaträkning, så får det en ordentlig påverkan. Och i korta drag kan man säga så här att det kommer en... Vi estimerar att det kommer en engångskostnad relaterat till detta på någonstans mellan 30-40 miljoner i Q1. Det inkluderar även avgångsvedelaget till förra vdn då, Jonas Thelander. Men sen så blir det ju då ordentliga besparingar resten av året förhoppningsvis. Så att vi lyfter våra prognoser och tror att man kan generera ett EBITDA, en positiv EBITDA redan 2022, vilket vi inte låg på tidigare då. Och det här expanderar ännu mer in i 2023. Vi tror även att man kommer jobba ner marknadsföringsspenden ordentligt. Så de här två posterna tillsammans då, en kraftig reducering av personalstyrkan och lägre marketing spend, kommer hjälpa kassaflödesgenereringen ordentligt i Storytel. Då har vi fokuserat mycket på tillväxt. Kommer man sluta fokusera på tillväxt? Ja, det är en ny strategi som man jobbar efter då, efter vd-bytet kan man säga. Att man kommer fokusera på att växa i 10 dedikerade marknader. Och hälften av dem i Norden och den andra hälften utanför. Och det inkluderar audiobooksförvärvet då. Mm. Så en ganska kraftig begränsning i hur många marknader man kommer vara aktivt driva subscriber-tillväxt i. Och det kommer att ha en bra påverkan på hur mycket man behöver spendera för tillväxten. Sen på längre sikt kan man ju argumentera för att om man inte då driver tillväxt i hela footprint så minskar potentialen långsiktigt för hur stort Storytel kan bli, och det stämmer ju. Mm. Men vi tror att det här är någonting som det bättre reflekterar olika skillnader i mognadsgrad i de marknader där man finns. Så att vad man kan säga är att
De vill att ljudbokskonsumtionen redan ska vara på plats i princip i en marknad, så att den ska vara hyfsat utvecklad, och då är de villiga att spendera mer där för att ta en ökad, större marknadsandel. Medan i länder där det här är ett relativt nytt fenomen så kommer man vara mer försiktig och vänta på mognad. Då. Ja. Mm. Men hur ska man tolka det här? Tycker du att det är rätt väg att gå? Mm. Det är det ju absolut. Rätt väg att gå, och det kommer vara bra för aktien. Men sättet som man har kommunicerat det här fortsätter att vara bristfälligt, tycker vi, och ganska negativa till att man inte kan pressreleasa det här på ett korrekt sätt med en hög grad av detalj, så att säga, så att det går att räkna på, så att marknaden bättre förstår vad det är man försöker åstadkomma, och de får betala ordentligt för att man brister i den här kommunikationen. Mm. Och det var så egentligen hela förra året när man skulle ha uppdaterat subscriber guidance mycket tidigare än vad man gjorde, och när man gjorde det så var det fortfarande inte tillräcklig detalj eller nivå på det, så man var tvungen att göra om det igen. Sen har vi det största förvärvet genom tiderna, för Storytel, i Storytels historia, som man gjorde i slutet av förra året, annonserade, och även där då för lite detaljer, så att det är svårt att räkna på. Jätteintressant förvärv och stor marknad, men vi får för knapphändig info, men då blir det svårt att vara precis i sina antaganden, och blir svårare för marknaden att se hur den här potentialen är. Det är samma sak med den nya strategin och med det här kostnadsbesparingsprogrammet. Det här behöver bolaget rätta till så snabbt som möjligt. Kommer det komma något konferenssamtal idag med detaljer? Eller? Nej, inte vad jag har hört. Man kan hoppas på en release den här veckan. Mm. Jag tror att det var så tanken var. Men de behöver hålla någon form av större kapitalmarknadsevent, skulle jag säga. Och det är ganska bråttom, tycker jag. Men det lutar väl åt att det kanske kommer i samband med Q1 då. Mm. Vilket är lite sent, det är i början av maj. Och vi har haft stora händelser då som vi gick igenom de senaste månaderna som vi behöver diskutera igenom då. Mm. Ja, tack för den här uppdateringen, Stefan. Tack. Tack så mycket för att ni har lyssnat idag. Vi är tillbaka igen imorgon. Ha en trevlig måndag.